Jag förstår att många av er är förväntansfulla. Det är många tankar, många funderingar som kommer att realiseras på den här resan. Eller icke. Du ska nog anvis måndag här på er. En kutternia i Scania som är deluxeutrustad. Är det här spermabussen till Tallinn? Nu undrar jag, ska du eller jag kliva fram och dem en för det hela? Va? Okej. Efter regnet kommer solsken. Det tycker jag är så jättebra. Att man alltid... Att det finns hopp. Det finns en morgondag och så vidare. Ja, och du mamma, så där konstigt pratat om gästerna. Det är väldigt vackert här i Tallinn. Flest blir på det här viset. Blir saftig, god och dryg. Här var roligt att se Estland i alla fall. Som hemma, fast annorlunda. De flesta killar går ju på de snäggaste tjejerna. Klubban och jag, vi går direkt på andra sorteringen. Vad roligt, är det dansbanan ni går på? Ja, det sa jag. Är din skit? Jag får inte köra långt som helst och först njuter honom. Jag älskar din lilla sockerpulla. Det tror inte jag på. Jag tror inte att du har bilder på det. Chase through.